Jag tänkte göra en stor tårta. Och vi kan göra fint här på gården. Ja! Och massor med presenter. Men kom ihåg, inte ett ord till Bob. Vad är det vi inte ska säga till Bob? God morgon, Vilma. Hej du, Maja. Jag fyller år idag. Jag undrar om jag får några presenter. Säkert så står allihopa där ute och väntar på mig. Och jag skulle just lyfta upp den här. Nu kommer han. God morgon, Bob. God morgon, Vilma. Hej, Bob. Hej, Bob. Korsning, korsning. Hej, Bob. Vilken fin dag, va? Jaha, det är en väldigt fin dag. Är det ingen post, Vilma? Nej, den har nog inte kommit än. Väntar du någonting särskilt? Nej, nej. Inget särskilt. Bara undra. Ja, Bob. Idag var det lagning av ett stycke gammal stallvägg. Ja, ja, det är mycket jobb. Alltså, jag behöver dig, Skopis, och Kranis för att lyfta planken och... Åh, oh, bra! Då kan vi gärna vara kvar här och göra ordning för... För lunch. Ja, för lunch! Ja, hej då, Bob. Ha det så trevligt. Ska försöka. Hej då. Japp. Nu kan jag baka hans tårta i lugn och ro. Vänta i då, Bob. Jag tar i allt vad jag kan. Det var en vis en. Kan han fixa det? Ja, det kan jag, Plugg. Hur har du med ditt eget jobb? Du, vänta. Vi sticker och tittar när Vilma gör Bobs tårta. Ja, kom. Vi kan kika genom köksfönstret. Det verkar ju jättelätt att göra en tårta ju. Bara att hälla ihop och röra omkring. Som att blanda betong. Ja, Bob älskar ju din betong. Kan vi inte ge han en betongtårta som han kan ha jämt? Yes! Kom, skynda dig. Kan vi baka den? Klart vi kan. Hur ser det ut, Bandis? Som någon geggig betong. Okej, då tippar vi det i formen. Formen? Vilken form? Bandis, jag kan ju inte tippa ut betongen på marken heller. Då rinner ni ut över hela gården och blir som en stor platt pannkaka. Usch, fy! Det skulle inte barn gilla. Jag letar reda på något. Men skynda dig, Bandis. Jag känner att det börjar stelna. Duger den här? Jätte. Lägg ner den då. Är du beredd? 1, 2, 3. Perfekt. Det var det. Nu var det dags för nästa planka, Kranis. Lite hitåt, Kranis. Lite dit, lite hit. Lägg hit, lägg dit. Skulle ni två inte leverera några ägg till någon? Jo, men vi tänkte att ni kanske behövde lite hjälp. Mycket vänligt av er, men det är bra. Så tack. Då så, då sticker vi. Ja, lycka till, Bob. Vi som bara ville vara snälla och hjälpa till, Plugg. Rulle, kom hit och titta på våran tårta. Tycker du inte om den? Ja, den behöver ju ändå liksom, ja, vad ska jag säga, ja, lättas upp lite. Ja, Rulle har rätt. Vi får lite rätt på något. Ja, nog har vi lättat upp den lite nu, va? Den blev lätt som en plätt. Bob kommer att älska den. Alltså, nu väntar det här, Grålle. Juhu! Är det någon hemma?
så hungrig. Du, magen, kolla in. Alldeles färsk. Plugg! Sorry. Åh, Bobs födelsedagstårta. Åh, Bobs födelsedagstårta. Inte röra. Förlåt, Vilma. Den såg så god ut. Och jag är hungrig. Jag skulle just till och sätta ljuset i tårtan. Åh, Vilma, det kan jag. Jag vet inte om jag litar på dig. Men sluta, Vilma. Okej. Schysst, Vilma. Plugg gör sitt jobb. Oh, så. Då skulle väl allt vara klart. Det ser bra ut, Bob. Det blir säkert Bickley nöjd med. Åh. Tänk om det är någon som vill gratulera mig. Byggare Bob, hallå? Hej Bob, jag undrar bara när du är tillbaks. Åh, det är du, Vilma. Jag blev just klar så, rätt snart. Säg, varför undrar du det? Nej då, nej, det är inget särskilt. Nej, bara några brev du ska skriva på innan posten går. Okej, okay. Hej. Hej, hej. Inget har du nära om Bob där inte. Kom nu Bob, hemfärd. Bob. Har den äran. Jag som trodde ni hade glömt bort min dag. Glömma din födelsedag. Nej, aldrig. Du har fått två tårtor, Bob. En riktig tårta och en betongtårta. En som jag kan äta och en som håller i åratal. Åh, tack, tack för en härlig, underbar överraskningsfest. Bara en sak till, Bob. Din post. Allt till mig. Såklart. Det är ju byggare Bob som fyller år. Nu, snälla, kan jag väl få en bit av goda tårtan? Ja, det är större. Schysst. Plugga sitt jobb, Bob.